Fokusera på din egen insats och lyft fram saker där du har bidragit till verksamhetens resultat och utveckling. Som chef behöver du kommunicera till din chef inte bara vad du har uppnått, utan också hur du har uppnått det. Genom att lyfta fram inte bara resultat i siffror, utan också berätta om vägen dit i målsamtal, lönesamtal och utvärderingar med din chef, så laddar du in ett värde i hur och kan trycka på ditt engagemang i verksamheten.